Vi har dukat upp till ännu en, en av de här makalösa intervjuerna med spelare och ledare kring Brage. Och dukat upp säger jag bara för att det är premiär i görningen. Mattias Liljestrand, smaka på ordet premiär. Jag har saltat, kryddat, sockrat lite grann. Hur smakar det? Eh, ordet premiär i min mun känns ju väldigt skönt. Eh, I Sverige så betyder det en väldigt lång försäsong eh, med mycket, mycket svett och många löpmeter och många onda leder och muskel, muskler som, som inte mår så bra. Men eh, just nu mår både sinnet och kroppen väldigt bra. Vad kan man associera det med, med? Vår, värme, sol? Vår, värme, sol. Inte för att vi kanske har fått så mycket ändå. men eh, det är ju april trots allt. Men det, april för mig är ju premiär. Det är ju Vissa, vissa fina dagar, bland annat med, med snö, snö också. Men så det känns jättekul. Man längtar här efter det här sedan sen serien tar slut förra året. Man längtar efter premiären och det ska bli superkul. Vad skulle du säga att det här ordet gör med dig och dina lagkamrater? Det blir ju en viss... om man om man nämner just premiär så tror jag att det betyder så mycket i folks ögon. Det blir fokuserat, det blir nervigt, det blir någonting man ser fram emot. Och... Det, är ett, det är ett coolt ord. Mm. Sitter man och smaskar för mycket på det här ordet så att man glömmer bort matchen efter? Eller? Nej, men problemet är att det kan betyda så mycket så att man glömmer bort kanske vad man ska göra. De enkla och sakerna så, som man faktiskt är bra på. Eh, nu när man har varit med ett tag... Så, man vet ju att oftast premiärmatcher brukar ju inte bli så som man har tänkt och tränat på utan det blir mera kamp och det blir mera ja, typ om man ska säga så. Mm. Lägger man för mycket vikt vid premiären? Ja, kanske och kanske inte. Man har ju alltid ett mål när man tränar hela från januari. Så det byggs ju upp omedvetet och så hela tiden så pratar man om det i gruppen. Och så, där och så när det väl kommer så blir det så här... Ah, så bara springer elva man och bara... Ibland ingen vet vad de gör. Liksom, men ja, kanske. För mycket vilja och för lite hjärna? kan vara så. Men det är, det är roligt att, det är med. Ja. Så då blir följdfrågan, hur viktigt är det att vinna en premiär? Eh, såklart är det viktigt. Men eh, man måste alltid skapa goda... Eh, vanor, och vanor är ju skönt att få med tre poäng. Eh, så det är viktigt, men samtidigt så är serien faktiskt 29 matcher till. Så Även om det är viktigt så, finns det, så går ändå solen upp i morgon och så blir det ytterligare matcher. Är det någon som inte kan hantera det här med premiär av dina lagkompisar? Eh, <här> ja, jag, skulle, jag tänker nog direkt på Hinken. <här> <här> Även fast han har blivit äldre och hans nerver har blivit bättre så... Nej, jag skojar bara. Eh, Hinken är en fin, fin man. Vi stryker den frågan. Nej, vi kan väl ändå ha det lite i bakhuvudet. Ja. Eh, formen då? Hinken har sett stark ut. Hinken ser alltid stark ut. Det räcker med två eller tre träningar sen han kommer tillbaka sedan i matchform. Eh, man önskar ju att man själv vore så. Mm. Eh, någon annan måste ju springa, känns tusen mil för att komma upp i samma form som han. Ja, han har en väldigt svungfull löpstil. Ja, den skulle man också vilja täfta. <laughs> eh, man men... skulle inte vilja stå i vägen? Nej, inte för inken. Det vill man aldrig göra. Då får man höra ett och annat. och, och Nej, Det är en fin kille det där. <laughs> du, formen då. Seriöst, hur tycker du att den är? Eh, bra. Eh, jag har tränat hela försäsongen. och om man tittar tillbaka när man väl har gjort det så har det, har det blivit en bra säsong. Eh, så jag har bra självförtroende och, och stark tro på mig själv. Eh, så den är god. Och laget? Ser bra ut. Även fast eh, det har varit hackigt och ryckigt så har vi ju tränat på hårt, speciellt de som har varit borta. Dock inte de med huvudbesvär, eh, vilket är förståeligt. Men jag tycker att eh, det ser faktiskt bra ut. Det eh, nu har jag Akropolis eh, målats upp i vissa kretsar som lite av ett topplag kanske. Eh, slår ni ur underläge eh, i premiären? Eh, det tycker jag vi gör. Eh, absolut. Och det, det trivs vi med om man säger så. Eh, vi står gärna där under i lite vassen. Och, och sen när inte vi inte har fått något mycket vad ska man säga, ljus på oss så, så kör vi bara. Liksom. Eh, vi tror oss på oss själva. och så så gasar vi bara. Hur ser en premiärladdning ut för din del? Då? Det, för mig är det, det, ska alltid vara som alltid. Alltså samma vanor varje dag inför varje träning, inför varje match. Alltså för mig om jag skulle, om det blir premiär, om jag äter dubbelt så mycket eller dubbelt så lite så blir det lite fel för mig. Utan jag vill ha det samma, samma sak hela tiden så att kroppen är van vid det och allt sånt där. Hur ser det ut då på söndag är väl? Ja, då samlas vi här väl lite tidigare så det blir väl en sta stabil frukost. Eh, sen åker man ner här, gärna lite innan så man hinner vara här ett tag. Träffar grabbarna, pratar, dricker kaffe, vatten, skojar lite. Sen får man äta Davids berömda lunch, säkert, på bussen. Så det är, det är, en, det är en toppen uppladdning. Och publiken är inte där än, här och där, på läktarna. Det är synd, speciellt eh, när man har familj i Stockholm. Man önskar att de vore där. Men man får respektera så som det gör idag. Så förhoppningsvis så kommer väl någon slags tak eller vad som helst. Vi kände ju av det förra året på hem och det bara de 300 som var där så gav det ju alltså en magisk känsla faktiskt. Man har glömt bort hur viktigt det är. Man säger i första omgången att det kanske inte betyder så mycket att det just matchen som gäller, men över 30, 30 matcher så skulle jag säga att publiken är otroligt viktigt. Bara att man går ut på uppladdningen och så ser man några farbröder käka korv och dricka kaffe. Liksom. Det, det ger en extra tändning. Så absolut så är det jättesynd och tråkigt att, att det inte är några, några på läktaren. Mattias, du är en av kaptenerna i laget. Nu börjar det. 30 omgångar väntar. Vad säger du till Brages supportrar? Eh, eh, hjälp oss och stöd oss. Det är, det är en tuff tid för, eh, för Brage. Eh, vi behöver så många som möjligt, köper stödbiljetter. Eh, årskort också. Hjälper oss. Eh, alla de här uh, fiktiva matchbiljetterna hjälper oss att bara skriva om oss, vara positiva. Och det, det märks liksom. Prata om oss. Allt all, all stöd är bra stöd. Så de har gjort ett jättebra jobb hittills, det får man, faktiskt, eller det får man ge dem. Så det är bara att fortsätta och kanske lite ännu mer. Blir det en bra säsong? Det, det har vi verkligen siktet inställt på, så det går vi mot.